Hej bloggen, idag är det måndag. Jag måste bara säga att jag var på Kent i lördags, var där och det var helt fantastiskt, alltså helt fantastiskt. Oj, jag pratar snabbt, jag tappar, jag kan inte prata. Allt är som vanligt idag och jag kör på mina glasögon. Ja, det är helt fantastiskt, de är verkligen helt fantastiska. Idag är jag i ett annat hus, jag vet inte vem jag är hos, men jag är och tittar på tv i alla fall. Jag pratar lite konstigt som ni kanske hör, men jag har varit riktigt mycket i Stockholm senaste tiden, så därför blir jag lite så här lite drygt som man brukar säga här uppe i Stockholm, fast jag är inte i Stockholm, utan jag kanske är lite stelt i veckan. Det var inte stelt i lördags när Hannan kom till Kent med hennes kompis Felicia. Alltså Felicia var jättetrevlig, men han är så jobbig. Alltså Hanna tar verkligen inte illa upp nu, men jag tycker verkligen inte om dig. Verkligen inte alls. Men du är helt fantastisk ändå. Du är helt fantastisk. Helt fantastisk. Nästa vecka ska jag utmana. Det blir helt fantastiskt. Det blir helt fantastiskt. Lois. Vi ses imorgon. Nu filmar jag. Det är jättejobbigt. Jag måste bara sätta mig till detta. Hej. Idag kör jag. Nej, nu får du skärpa. Jag ska vara seriös. Men vad ska jag säga? Jag vet inte. Men Rossa sa att du är Oskar bara. Så bara prata. Jag kan inte göra det här, jag bara skrattar. Så, nu. Vad bra att det är högt. Nej, men det blir roligt. Det blir roligt. Det är ganska roligt. Okej, vi tar. Still till veckan. Vem fan ser jag imorgon?